Nu är jag i kalendern och ska skapa ett möte. Det kan vara ett vanligt face-to-face-möte eller så gör jag det via nätet som länk. Om du har Vasa, dator och är du Office så måste du först logga in med länkprogrammet. Och när du loggar in via länkprogrammet så kommer du också att se vem annan av dina kontakter finns tillgänglig för tillfället. Då du är inloggad på länk så kan du göra ett nytt försök och skapa ett länkmöte. Då skapas ett e-postmeddelande med en länk till webbkonferensen och du skriver bara in mottagarna till e-posten. Det andra sättet är att du börjar med ett möte och du deltar först själv. Du tittar om videon fungerar och om dina hörlurar och mikrofoner fungerar. Och efter det så kan du bjuda in någon som finns på nätet. Och innan du har tagit kontakt så kan du fråga, du kan chatta och fråga om det är ok att ha möte. Och nu har vi en förbindelse med Heikki. Och vi ska bara söka våra hörlurar. Och därefter är det bara att köra på. Du kan använda dig av chatten. Du kan dela desktopen. Du kan använda PowerPoint. Utöver att ha en bild- och ljudförbindelse. Dem du ska ha kontakt med behöver nödvändigtvis inte ha länkprogrammet. De kan också delta med browsern. Men det fungerar alltid bättre med att använda länk. Länkprogrammet är gratis att laddas ner. Men du behöver säkert ha någon som kommer att installerar det åt dig. Kom också ihåg att en webbkamera som du installerar efteråt, den behöver också drivrutiner. Men hörlurar och mikrofoner behöver sällan installeras. Det är bara att plugga i de vanliga sladdarna eller USB-kontakten.